det neste gjeng ut. Tione og Niro lengst frem, og Lodi og Nato bak. Nu har vi jättefint väder istället. Det hjälper ju inte när jag är dyngblöt redan. Oj, jäklar. Ja, bra där. Jack, kom igen. Ser ju ingenting. Jack, kom igen. Vänster! Och vänster! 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 Där! Bra! Oj, förlåt! En till att filma när det är sådär guppigt! Bra jobbat, hörni! Ja, jättebra jobbat! Och inte lätt att stå på bromsen heller! Man ska hålla i sig! Ordentligt. Yeah.